Den här modellen var vi helt först med. Kunderna kan komma in när som helst under hela året, hela dygnet. De går in med en app och de handlar själva. Den här typen av obemannade butiker gör att vi kan öppna upp på fler ställen där vi kommer närmare kund. Digitalisering är så mycket, mycket mer än bara en bra e-shop. Så har vi massor av värdefull data. Data som vi kan analysera för att förbättra våra rutiner och processer, likväl som hela tiden kunna utveckla vårt kunderbjudande.